Trevlig fredagkväll på er alla där hemma. Nu är det dags för superfredag med Ayla! Idag har vi en alldeles speciell superfredagsgäst här, nämligen... Men Erik, vad gör det här? Det är en ordentlig entré. Blunda allihopa! Sådär ja! Okej, nu kan vi titta igen. Får jag lov att presentera kvällens superstjärna, Erik Saade! Yeah! Äntligen är du här, Erik! Tack! Hur är läget? Det är bra, själva? Jo, det är väldigt bra. Det är kul att du är här liksom. Det känns som en extra superlyxig fredag, måste jag säga. Superlyxig, supergäst. Ja, en superlyxig superfredag, superstjärna gäst. Erik, liksom. Härligt, det är jag. Och för vissa kanske det är en överraskning att du är här, Erik. Ja, men jag tycker om att vara här. Jag tycker det är min första superfredag och som supergäst. Ja, och jag menar jag tycker att du passar in väldigt bra här i superfredagen, Erik. Och jag måste ju få visa dig. Kolla här bakom. Här är det jättemånga tittare som har skickat in bilder på hur de firar sin superfredag. Grymt. På massa olika sätt. Hon ser ut att ha riktigt roligt. Ja, eller hur? Det är, vilken ansiktsmålning, va? Ja. Men hur firar du superfredag då? Jag försöker alltid umgås med nära och kära och familj nu för tiden. För annars så jobbar jag ju tyvärr alldeles för mycket. Men familjen är ju det viktigaste man har. Visst, så då får man ta vara på det. Jag håller med. Ja, precis. För jag vet ju vad du annars gör när du inte är med familjen. Nämligen det här. Alltså, den är så bra. Den är så bra. Tack. Hur känns det att se det här och höra det här? Det är lite konstigt såklart. Uh-huh. Jag ser själv sånt som inte andra ser. Det är det som är så roligt. Att jag, när jag ser att där gjorde jag fel. Eller där, oj, nu blev jag trött. Nu sjöng jag inte riktigt fullt ut och så vidare och så vidare. Det kan jag säga. Det märks absolut inte. Och det är det jag är så liksom imponerad av. Och jag undrar ju, Erik, hur gör du för att både sjunga och dansa samtidigt? Liksom? Det är som gör att man gör två saker samtidigt. Som att göra så och slå med andra handen. Just det. Kan man pröva det här med? Ja, det kan man testa. Kan man det, då kan man det mesta. Jag kan nog det mesta då. Till exempel om jag till exempel skulle vilja lära mig något litet danssteg som du har till exempel. Då borde vi träffas fler superfredagar. Ja, men du, det vore inte så dumt. För det tar lite tid. Det gör det, va? Mm. Men om man skulle lära sig bara pyttelitet då, skulle du kanske kunna... Då kan jag testa lära dig någonting nu, idag. Ja! Du får också vara med där hemma då. Ja. Okej, vad ska jag göra då? Då gör vi så här. Du stampar ner med den foten, höger fot, samtidigt som du sätter upp handen här. Så du börjar så här, okay. Och så bam. Bam. Och sen så vrider du ner så. Och sen in med benen samtidigt som du vrider ner åt höger. Så. Så. Yes. Och så gör du det fort så blir det bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Ja, nästan. En gång till. En gång till. Okej. Okay. 5, 6, 5, 6, 7 och bam, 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 bam. Nej! Ja, men jag ska öva. Vi får öva. Det får jag. Och då kanske jag kan lära dig ett danssteg sen också. Ja, lätt. Erik. Ja? Alltså jag tycker att vi har dansat så bra så att vi förtjänar lite snacks nu.